Om 1,5 år, i februari 2019, kommer Åre att arrangera alpin-VM. Och här finns vd för hela arrangemanget, Niklas Karlsson. Välkommen till Voister. Tack så mycket. Vad jobbar ni med idag? Ja, just nu är vi en ganska hektisk period. Vi väntar på att vintern ska komma. Vi har fått lite snö i Åre. Snökanonerna börjar gå. Mycket planering nu inför vintern. Vi har 2 stora evenemang redan i år. Dels världscuptävling i Hammarbybacken den 30 januari. Och sen vecka 11, mitten av mars, har vi världscupfinalen i Åre. Och det är 2 genrep kan man säga som förbereder oss och tränar oss för att genomföra alpina VM i februari 2019. Mm. Så mycket jobb nu är dels att förbereda evenemangen i vinter och samtidigt långsiktigt jobba med att förbereda oss för VM. Och det handlar om många delar. Dels ska vi registrera och utbilda 1500 volontärer som hjälper oss med evenemangen. Vi håller på att jobba med en utbildning för dem nu som är webbaserad, mycket fokuserad på värdskap och självklart faktainsamling och sånt där. Mm. Och när vi pratar den digitala upplevelsen av arrangemanget, hur tänker ni där? Det är en stor del om man ser vårt evenemang. Vi räknar med 120 000 besökare på plats. De kommer att ha digitala hjälpmedel självklart som ska förstärka upplevelsen. Men den stora besökarandelen eller tittarna på vårt alpina VM är ju de som ser det på en eller annan skärm. Normalt har det varit linjär tv, nu och mer blir det via olika webblösningar, appar och så. Men det kommer vara ungefär 700 miljoner tittare på vårt 700 evenemang. 700 miljoner tittare, ja. Fantastiskt. Ja. Och för dem gäller det att vara relevant. Det kan vara att det är olika format som är passande för om det är på en liten skärm eller en stor skärm eller en traditionell tv som man tittar. Och här är det någonting som tv-bolagen mycket har att göra just med paketeringen. Hur man erbjuder den här upplevelsen och vårt evenemang till tittaren, till besökaren eller konsumenten. Då. Därför försöker vi se till att det är till exempel en tv-grafik som är relevant för de här olika skärmarna. Det är inte lika lätt att se till exempel tidtagningen på en tv-skärm och se den på en liten telefonskärm. Då måste man ha olika storlekar på grafik och sånt där. Så att den digitala upplevelsen är otroligt viktig för oss. Ja. Och det här ligger ju 18 månader framåt i tiden ungefär. Och tekniken kan ju förändras en hel del fram till dess. Hur tänker ni där? Lite grann för oss är vi ett evenemang på 12 dagar. Så vi har sagt att vi måste köra på, tycker vi, beprövade tekniker, beprövade plattformar. Det är svårt för oss att hitta ett sätt att försöka förändra beteendet hos människor. Vi har nära och djup dialog med Telia till exempel. Vi hade möte med dem. Fick se deras 5G-enhet som de har satt upp i Stockholm på sitt kontor. Det är jätteinspirerande och kul, men i mångt och mycket för just upplevelser på plats. Och att vi har ett bra wifi-nätverk som är och erbjuder också med förstärkt 4G, så tycker vi att det är en självklarhet. Och där har vi bra hjälp av Telia att jobba och utveckla det. Då. Och det att gå då när vi ska ha upp till 20 000 besökare som alla ska kunna titta på en HD-upplösning till exempel på sin skärm också i målområdet. Det kräver stora krav på hela infrastrukturen. Och där har vi tur och att vi är prioriterade i år att ha en väldigt bra IT-infrastruktur. Så det känns jättebra. Bra. Lycka till. Tack så mycket, Niklas Karlsson. Tack så mycket.